Det bästa sättet att hålla huvudlösen i schack är att luskamma regelbundet. Det blir lättare att göra det till en rutin om ni gör luskamningen till en mysstund. Sitt bekvämt och se till att du har bra ljus. Låt barnen se på tv eller läsa en bok medan du kammar. När du luskammar är det bra att ha en gleskamm, en luskam, ett glas vatten eller spraybalsam, ett vitt papper, hårklämmor eller snoddar. I den här filmen använder vi luskammen Nitfree. Den kammar ur både ägg och lös. Använder du däremot en vanlig luskam får du bara bort lössen. Innan du börjar luskamma, red ut håret från alla tovor med en gläskam. Det går lättare att kamma om du fuktar håret lätt genom att doppa luskammen i vatten eller ta lite spraybalsam. Om håret är fuktigt blir det mindre statisk elektricitet när du kammar. Har du mycket tunna hårstrån kan det däremot vara bättre att behålla håret torrt. När du luskammar delar du in håret i mindre sektioner och kammar sektion för sektion. Börja med att dela håret på mitten. Kamma från gässan ner till nacken. Ta så mycket hår i taget som känns lätt att hantera. Har du tjocka hårstrån tar du mindre mängd hår. Har du tunna hårstrån kan du ta mer. Tänk på att det krävs ett visst motstånd när du kammar för att lussög verkligen ska följa med. Dra luskammen stadigt genom hårsektionen. Det går lättare om du håller i håret med ena handen samtidigt som du drar kammen med den andra. Titta efter vad som följer med kammen vid varje kamtag. Slå kammen mot ett vitt papper tills alla löss och ägg faller ner. Fortsätt kamma samma sektion från olika vinklar så att du kommer åt äggen och lössen från olika håll. Titta efter mellan varje kamtag vad som följer med kammen. Lus är ungefär 2-3 mm långa, äggen mindre än 1 mm. Äggen är bruna eller gulvita och liknar små vattendroppar. De är fästa med ett starkt klister vilket gör att vanliga luskammar inte klarar av att få bort dem. Här ser du ett ägg. Det ser ut som om ägget har en liten svans men det har det egentligen inte. I själva verket är det rester av klistret som äggen sitter fast med som följer med när man kammar med luskammar Nitry. Mörka ägg är inte kläckta, ljusa ägg är bara tomma äggskal. Fortsätt kamma sektionen tills den är fri från löss och ägg. Håll den rena hårsektionen åtskild från håret du inte kammat. Du kan använda en hårklämma eller snodd. Har du långt hår kan du göra små flätor. Flätorna gör att det blir svårare för lössen att förflytta sig i håret. Fortsätt kamma resten av håret i mindre sektioner. Löst trivs bäst där det är varmt och fuktigt och lägger gärna sina ägg där. Titta noga när du kammar vid hårfästena, i nacken, bakom öronen och vid pannan. Fortsätt kamma sektion för sektion tills hela håret är genomkammat. Har man kort hår kan det kännas svårare att luskamma. Det viktigaste är att man är systematisk och kammar del för del av håret från olika håll. När du kammat klart, rengör alla kammarna du använt under rinnande vatten. Om du använder Nittfree kan du sterilisera den i kokande vatten i en minut eftersom den är gjord helt i metall. Du kan också lägga kammarna i frysen i några timmar eller över natten. Om man är noggrann är luskamning en billig, ofarlig och säker metod. Man kan klara sig utan lusmedel, men inte utan luskam. Lycka till!